Vi fortsätter med att räkna med grundpotensform. Vi ska beräkna och skriva i grundpotensform 5,8 gånger 10 upphöjt till 19 gånger 7,9 gånger 10 upphöjt till 5. Och i det här fallet så inser vi att ja, det här var ju inte så himla lätt att fixa i huvudräkning. Så att vi får faktiskt lov att ta det här på räknaren och se efter. Hur blir det när vi räknar med miniräknaren? Och då ska vi ha koll på våra knappar. När vi ska trycka in då den första 10-potensen, 5,8 gånger 10 upphöjt till 19, så skriver vi 5,8. Nu ska 5,8. Och sen den här exp, det är då 10-potensen. Så vi trycker exp 19. Och då ska vi se, då står det så här. 5,8 e 19. Och 5,8 e 19, det är samma sak som 5,8 gånger 10 upphöjt till 19. Det vill säga, miniräknaren skriver 10-potensen på det här sättet. Ja, sen trycker vi gånger. Och så måste vi då pricka in nästa tal då. 7,9 gånger 10 upphöjt till 5. 7,9. Och så trycker vi även där då, exp 5. Så, 7,9 är 5. Och det är alltså samma sak som 7,9 gånger 10 upphöjt till 5. Vi trycker på våran lika med knapp i exe. Och framtrillar då svaret 4,582 e plus 25. Och när vi nu tolkar det här så blir det här då att vi skriver lika med 4,582. Och då säger jag, men det här är ju redan upplagt i grundpotens utförande. Gånger 10 upphöjt, det är det här e står för. Nu står det plus 25 och då kan jag bara skriva 25. Så jag behöver liksom inte fixa och trixa någonting med att skriva något plus där, utan är det plus så är det bara att använda det rakt upp och ner. Vi ska ta ett till exempel och den här gången så kanske vi kan ta det här i huvudräkning. 3 gånger 10 upphöjt till 7 gånger 1,5 gånger 10 upphöjt till minus 4 gånger 2 gånger 10 upphöjt till minus 9. Och det här, nu ser vi 3,52, det kan vi nog fixa i huvudräkning. Så vi tar och skriver om ordningen på våra faktorer här. Så att vi samlar då våra tal som inte är i 10 potenser här i början. Så 3 gånger 1,5 gånger 2, alltså vi samlar ihop de där faktorerna. Och sen skriver 10 potenserna på slutet. 10 upphöjt till 7 gånger 10 upphöjt till minus 4. Gånger 10 upphöjt till minus 9. Här ser vi 1,5 gånger 2. Ja, det är huvudräkning. Det kan vi räkna ut att det är 3. Och 3 gånger 3. Det kan vi räkna ut till 9. Sen gånger. Och då ser vi att det är samma bas. Basen är 10. Och då är det ju bara att räkna upp 7 plus minus 4 plus minus 9. Det vill säga 9 gånger 10 upphöjt till, och så räknar vi upp då. 7 minus 4 är 3. Minus 9 är minus 6. Så där har vi skrivit den i grundpotensform. Så alltså. Samla ihop de här termerna, eller faktorerna. Multiplicera ihop dem. Sen tar vi 10 potenserna och multiplicera ihop dem. Genom att använda potenslagarna. Och då har vi skrivit den i grundpotensform.